Det är snart omöjligt att använda internet utan att dela en massa info om sig själv. Jag menar, när jag använder en hemsida så tar det flera minuter bara att klicka ut alla cookies jag inte vill ha. Jag tycker det är svårt att förstå molnet. Hur ska man kunna se vad som finns där? Jag tycker det är svårt att ställa in vilken information jag delar med mig av i typ mobilen och sen att få en bra översikt av vad jag delat med mig av till vem.